Då är det dags. Dag 3. Och är det en dag 3 så behöver man borsta tänderna. Och fixa flippan. Så är man sexig som fan. Det här är vårat fantastiska krypin som jag har haft. Det vart något tokigt med beställningen, men billigast möjliga. Så att det där har varit mitt i natt. Och här har vi Björns idag i natt. Han fick dubbelsängen. Han försökte få mig till att komma och sova med honom, men inte riktigt där än. Klockan är någon minut i 6. Klockan 6 ska vi käka frukost. Och så sen så bär det av. Det första är väl gränsövergång då till in i Ukraina som tydligen ska kunna vara lite problem med och sådär. Men ja, vilket äventyr. Vilket äventyr. Och äta bör man, annars dör man. När man är i Polen på ett budgethotell, då ser frukosten ut på det här viset. Men det är korv igen. Korv. Vart är baconet någonstans? Det ingår inte i det skocken. Ja, det är allvarligt. Frukosten är inmundigad och jag håller på att juxa med en jävla massa papper och det som ska skrivas ut i sista sekund och sådär. Tydligen kan gränsövergångar vara lite knepiga, visst. Man ska på något vis då ta sig ut ur Polen. Vilket kan vara lite knepigt. Och så sen ska man in i Ukraina sen. Så att, och då ska man ha de papperna redo också. Men det får väl gå. Men det är lite sådär allvarsammare ton på alla idag också. Och det är väl med den rätten. Jag tänker på att vad fan vi håller på med för någonting. Nu ska vi ta och starta. Det är så svårt att få till. Man ska trycka in rätt adress och sådär på den GPSen. Medan det är lite lättare med Google Maps, för då kan man få till, man kan trycka liksom på kartan och sen så välja att navigera. Men på den där rackaren så då ska man ju skriva in helt rätt adress. Och med polska, jag kan ju inte riktigt polska. För mig är det som att man har kastat en massa bokstäver huller om buller med mycket Z och W. Så där ja, nu har vi 5,8 mil till gränsen. Så nu kör vi. Jag återkommer när vi närmar oss gränsen. Ja, jag har ju tidigare då sagt att motorvägarna var så bra i Polen. Men den här lilla vägen, 3,5 mil ifrån ukrainska gränsen, den har någon sorts ny asfaltbeläggning. Men den är asfalterad knöligt på något vis. Så man har varit bortskämd under många mil, men nu är det verkligen så att man ska ha haft njurbälte. Herregud. Det här är dag 3 och vi steg upp vid 6:10 eller strax innan 6 i morse. Käkade frukost klockan 6 och nu är klockan 7:15. Och
ja, 3,5 mil ifrån ukrainska gränsen. Det är 17,5-18 grader. Lite disigt i luften också. Det är som att det kan lika gärna börja regna som att det bränner av det här och blir solsken. Vi får se lite senare under dagen vad tusan, om vi ska sitta och svettas och bli blöt eller om vi ska bli blöt av regn. Tänk vad spännande. Då var vi framme vid gränsen. Gränsövergång mellan Polen och Ukraina. Det verkar kunna ta tid det här. Och ingen vet riktigt vad som händer. Här är någon form av kontroll här nu då, och spikar och grejer, så det är ingen idé att köra på här. Det är ganska lång kö här också med bilar. Vi var lite fräcka så vi körde vid sidan om kön och kom ganska långt fram med en gång. Jag är lite nyfiken på vad det är som gör egentligen att det ska ta sån tid. Säg den lycka som varar. Nu åker vi snabbt som tusan tillbaka dit där vi bodde. För vi saknar tydligen någon sorts papper som var jätteviktigt. Så det är byråkrati när den är som bäst. Så nu ska vi åka 5 mil tillbaka för att hämta någon form av papper. Och 5 mil igen åter mot gränsen. Lite här och där ut med vägarna så ser man såna här grejer. Av varierande storlek och med blommor och ljus, och en del är bara några enklare kors. Jag skulle vilja veta vad det är för någonting. Jag såg några sådana i Österrike också. Här är det en till. Där. Och där är nästa. Jag hoppas inte att det är folk som har kört ihjäl sig där om man har rest någon monument. För i sådana fall så känns det lite läskigt. Att det dör folk riktigt överallt. Och titta, en stork.
En till stork. Och en till stork. Storch. Ja, vi var ju till gränsen. Och då behövde man tydligen något ytterligare papper som vi inte hade. Och enligt de som har varit iväg på de här resorna för så är det papper som man faktiskt aldrig har behövt tidigare. Men det här var tydligen något jätteviktigt papper. Så vi ska då sitta och köra 5 mil tillbaka till något ställe där det fanns någon custom agency, hur man nu säger det på polska. Där skulle vi få då en bit A4-ark per bil med lite trycksvärta på. Och sen kommer bommar att öppnas. Man är som ute på Vision. Det är nästan så att man hör en banjo spela. Ja, ni som har sett Den långa färden vet vad jag syftar på där. Visst var det Långa färden den hette? Hoppas ni kan se det där då. Så storkbo. Jag har sett massor med sådana där storkbon. Det är ju ascoolt. Finns det en storkar i Sverige? Ja, men det gör det väl. Inte i norra Sverige. Jag har aldrig sett runt i Stockholm eller något sånt där. Södra Sverige kanske det finns. Storch. Ja, the story continues. Från gränsövergången mellan Polen och Ukraina så blev vi hänvisade tillbaka till någon jävla by eller stad som hade någon sån här custom agency. Och men de kunde inte hjälpa oss. För då, det var jättekrångligt med alla möjliga dokument och det skulle vara kopia på pass utav den så här mottagaren. Så nu åker vi till ytterligare ett ställe för att hämta en bit papper med lite bläck på som kommer att öppna gränser, bommar, ja, allting. Men det är en fin dag i varje fall. Vi tar en liten väderleksrapport. 23,5 grader. Lätt molnighet. Och ja, det var väl det. Knappt någon vind heller. Lite småvarmt faktiskt att sitta och köra. Där inne är det ett kontor
där håller man på att stämpla papper fortfarande. Vi har varit här i det här jävla kontoret i 3 timmar nu. 3 timmar. Men vad fan, jag har legat och sovit på golvet så det går ju ingen nöd på mig. Men de kan inte ha någon arbetslöshet här i Polen. För att det finns en arbetsuppgift för precis alla. Herregud. Ja, klockan är 3 och vi har fortfarande inte fått i ordning alla papper. Just nu så står min hoj där. Den har blivit uttagen i någon sorts stickkontroll på något vis. Och jag får inte heller lämna. Så att de har pekat med hela handen och sagt att du står kvar här. Ja, då gör jag väl det då. Så får se om jag tar mig härifrån. Ja, hamburgare i munnen. Om jag tar mig härifrån Polen överhuvudtaget. Byråkrati. Då är klockan 20:05. Vi var vid gränskontrollen tidigt i morse. Har blivit hänvisad fram och tillbaka. Och jag hade äran att bli utsatt för någon jävla stickkontroll vid någon jävla tullstation som vi blev hänvisade till fram och tillbaka. Så av någon anledning så tar allting tid också. Så vi har väntat sen, ja, vi landade väl vid den här agenturen, Custom Agency eller något sånt där. Vad var klockan? 11-12 något sånt där. 11-tiden. Massor med timmar. Där vi har hört tangentbordsknatter, stämplar som har stämplats. Det är helt galet. Helt jävla galet. Och så sen blev jag uttagen därifrån till någon stickkontroll med min motorcykel här. Och det var som att allting skulle ta tid. Det var huvudsyftet med det hela, tror jag. Ingenting annat. Det där var väl inte en av mina stoltaste omkörningar, men but did you die? Nej, det var som att någon känsla att allting ska banna mig ta lite tid. Men nu är vi framme vid ännu en gränsövergång. Det är 7 kilometer kvar och det är lastbilar som står i kö. Helt galet. Hur jävla lång tid ska inte ta för de här stackarna innan de får gå över gränsen? Byråkrati. Ja, som ni kommer ihåg då, det var 7 kilometer kö med lastbilar och vi slank förbi i vänsterfilen. Och nu är vi till slut framme. Ja. Typ rycka tag igen på gatan här. Så ska vi åka ner och se om vi hittar en mack där nere eller? Ja, men macken var väl en bit ner? Ska det vara någonting här nere? Ja, precis. Vi åker, för det här, det här verkar vara, jag vet inte vad det är. Ja. Vi rullar ner mot macken. Precis. Men vi säger väl så här då. Välkommen till Ukraina. Ja! Nu är vi framme. Eller framme. Nu är vi i rätt land i varje fall. Ja. Då var vi alltså i Ukraina. Och det är lite ballt sådär då. Ja, ni som lägger märke till, fan, jag sitter och kör i både shorts och t-shirt. Jag gissar att jag kommer att få massor med kommentarer om det, men vi har ju stått alltså i timmar i olika kontroller och grejer, så vi har tagit av oss kläderna, de ligger i en av våra bilar. Nu ska vi bara åka
ja, en liten bit till, knappt en kilometer tänker jag, till en bensinmack. Där ska vi sitta och rulla tummarna och vänta in resten av ligan. För nu räcker det med gränskontroller kan jag säga. Klockan är... vad är klockan? Klockan är 19:40. 19:40, det är dag 3 det här. Och hela dagen, precis hela dagen har vi spenderat i diverse gränskontroller. Jag satt fast som satan inne i Polen också med något tjafs där de skulle ha något stickprov med min motorcykel. Och, ja, det var helt jävla vansinnigt, helt vansinnigt. Men vad fan, nu är vi framme. Och så det som återstår nu, det är väl bara att försöka ha tålamod och vänta på resten av ligan. Och så att de dyker upp här också kanske. Ja, vi håller tummarna att de dyker upp så småningom. Men så här, mina vänner, ser det ut i Ukraina i varje fall just nu. Och än så länge så lever vi. Än så länge så är vi safe. Ja, då har vi börjat rulla. En lång dags färd mot natt igen. Efter allt det här strulet idag. Halva ligan sitter fast i gränskontrollen. Men vi måste börja rulla vi på motorcyklarna. Så det är jag och MC-polaren och en bit fram där så ser vi Ford vanen. Klockan är 21:30. Vi har 6 timmars körning framför oss innan vi når fram till det utsatta målet. Och vi måste ta oss dit med boende och grejer för att få planerna för morgondagen och lira också. För vi har tider att passa. Vi har mottagare som ska ta emot våra prylar och så. Så ja, det blir lite speciellt det här. Det blir lite speciell resa det här. Så nu blir det nattkörning men vi har Red Bull med oss. Vi har att vi får ju stanna. Vi kör en timme så får vi stanna någon minut och så sen får vi köra igen. Och safety first. Vi måste ju kunna leverera prylarna och vi måste även kunna ta oss hem. Så att det är ju det som är det absolut viktigaste här. Att vi tar oss helskinnade ur det här då. Men vad fasen, lite äventyr är väl aldrig fel, tänker jag. Så nu kör vi in i Ukraina. En halvtimme lite drygt nu här från gränsen och den här macken som vi stod och hängde på. Mörkret har börjat falla. Vi styr kosan mot Lviv. Någonting som är väl lite talande här är väl hur otroligt vad folk kör här. Och så sen alla verkar ha någon förkärlek till dimljus och gärna LED och se någon som lyser rätt upp i ansiktet och kanske man inte ens bryr sig om att blända av till halvljus. Sen är det rätt många som jag tror är suicidala här också, för alltså vilka jävla omkörningar jag har sett. Det är helt galet. Man får verkligen passa sig. Vi på motorcykel.
Anses väl vara ganska lätt att knuffa undan, tänker jag. Jag har ingen aning. Ja, det är lite spännande. Det här ger lite krydda till körningen. Jag är lite osäker på vad det egentligen är för fartbegränsningar, för GPSen den lirar inte här. Jag har ingen aning om varför, men oj, här luktar det skogsbrand. My God, vad det luktar skogsbrand här. Enligt GPSen så står det att fartbegränsningen är 90 här. Vi själva ligger väl på en 80 knyck, något sånt där, mellan 80 och 100 försöker vi att ligga. Och bitvis är vägen skitdålig. Och så bäst vad det är så är det en parti där den är slät som, ja, jag vet inte vad. Kört en timme ifrån gränsövergången, lite drygt en timme, och vi är i utkanten av Lviv. Det är asnice att köra motorcykel, och kan man då göra det nattetid i Ukraina, så då kan man ju liksom känna att man lever lite grann, tycker jag. Klockan är nu blir 11 och vi fortsätter österut eller sydöst. Dagens väder, nattens väder, 16 grader. Rätt nice. Jag sitter med, jag har inget underställ eller något sånt där, utan jag kör bara kallingar och en t-shirt. Men det känns helt okej faktiskt. Om det blir mycket, bara gå ner mot en 12-13 och sånt där, så kan det väl vara gött att ta på sig lite underkläder sådär. Fan, det är svårt när asfalten är så jävla svart och inga vägmarkeringar heller. Vi är i gott mod och rullar igenom natten. Alltså, såg ni det där? Var och varannan kör med några enormt starka jävla dimljus som pekar rakt upp i synen. Jävlar vad det bländar. Klockan är 23:34 för att vara exakt. Ja, jag har ingen aning om du ser satellitmottagning här. Av någon anledning så funkar inte. Den här GPSen, den har alltid fungerat. Men nej, inte när man kommer till Ukraina. Lite spöklikt att åka in i små samhällen och byar och sådär. Ja, visst, gatlyktorna är på. Men det är becksvart i övrigt. Så det verkar ju vara någon form av att man ska hålla nere på belysning och sådär. Ja, klockan har passerat halv och så nu är det en timme sedan vi hade senaste rasten. Tänk vad tiden går fort när man har roligt. Så vi ska väl ta och stanna till så småningom. Vi har ju ett litet problem vi tre här nu. Stora Ford-vanen, jag och MC-polaren här. Vi har inga intercom. Men vi hänger ihop gruppen. Och så sen så har vi det att
ja, varje timme så ska vi ta och försöka ta en liten bensträckare. Nu är det dags. Så vi får se, vi ska bara hitta något lämpligt ställe. Men det är inte så himla lätt det heller. Och när det är så jävla mörkt och hitta då någon vettig avstickare och sådär. 18,5 grader är ute för övrigt. Så det är jävligt behagligt. Det känns lite fuktigt på något vis. Det är inte mer creepy än så här då. Någon nedlagd bensinmack mitt ute ingenstans har vi hittat. Ja, men det blir skitbra. Så nu är det dags för lite, ska vi kalla det kvällsfika kanske? Så får det bli, vi kallar det kvällsfika. Fan vad nice. Nu ska vi se, vad är klockan? 23:40. Så nu blir det lite Red Bull eller något igen. Och en Snickers. Då har vi tagit en liten paus. Och så är vi på rull igen. Klockan är 5 minuter i 12. Vi har 31 mil kvar att köra. Det går bra faktiskt. Vi är alla tre jävligt överens om att det rullar på, men att vi respekterar varandra. Och om vi nu skulle krokna så då är det ju det. Den som kroknar först är den som bestämmer. Det är inte mer med det. Det är så spöklikt att åka igenom de här småstäderna och samhällen och sådär. Det är så himla snedsläckt. Och så sen nu när det är så här mörkt, så att få titta upp i himlen och se alla stjärnor. Ja, det är magiskt. Det här är någonting som en storstadsbo inte riktigt kan uppleva. Det kallas tydligen light pollution. När gatlyktor och allt sånt där förstör lite grann den här stjärnhimlen. Man får det som inte riktigt sådär mörkt och klart. Men kära någon, här alltså, vad mörkt det är runt omkring oss. Och det vi då stannade till och man blickade upp i himlen och man såg Orion och Orions bälte och Karlavagnen. Ja, det är magiskt. En magisk resa. Passerade precis en checkpoint. Man hade stängt upp så här betongsuggar och som en chikan. Och man stod där och såg jävligt barsk ut. Vi behövde aldrig stanna eller sådär, utan det där var väl mer bara för att få ner farten och för att, ja, jag vet inte vad, men ja, passerat en checkpoint, check på det. De är lite läskiga de här ukrainarna, för de är inte blyga när de vill köra om. Så de lägger sig och trycker bak i arslet på en. Så man får se till att ta lite plats. Hålla sig i mitten eller lite till vänster för att faktiskt hindra dem att preja en. Och så sen så när det så fort det är läge så gå ut åt höger och sakta ner. Jävla galningar alltså. Det känns lite sådär att vara hojåkare i Ukraina. Kära Inga-Britt, kan vi säga om det. Klockan är 20 över 12. Det är 16 grader. Rumpan är rätt okej faktiskt. Det är inte... nej, men det går bra. Jag är inte speciellt trött heller.
Då är det dags att vila lite grann igen. Och kanske till och med tanka också. Ja, då har vi tagit en liten snabbpaus och fått dricka lite grann. Sänkt en Red Bull igen. Jag kommer vara så jävla koffeinstinn så det finns inte. En bit choklad har det hunnit bli också. Och en av killarna här, han köpte jordnötter med baconsmak. Jag kan bara säga en enda sak och det var vad gott det var. Det var riktigt bra. Men nu ska vi fortsätta här. Vi har 25 mil kvar. Då har vi haft en liten kisspaus igen. Klockan är 02:25. Vi har 16 mil kvar. Temperaturen är 15,5 grader. Och jag har suttit och kört med t-shirt fram till nu. Och började känna, fan det är lite för kallt alltså. Så nu tog jag på mig en underställströja. Åh gud vad skönt. Åh vad skönt det här var. Men det känns skönt det här. 15 mil kvar. 15,8. Så enligt GPSen ska vi vara framme 4:45. 20:5. Men ja, jag vet inte. Vi får se om vi orkar hålla ut nu här och köra nonstop sista 15-16 milen. Det är bra att komma fram också, för imorgon har vi också en 50 mil och sånt där som vi ska köra. Och det är då vi ska, jag kommer inte ihåg vad det här stället heter som vi är på väg till nu, där vi har ordnat med boende. Men imorgon då så dag 4 så blir det liksom sista vägen in mot Dnipro. Jag har tagit hem en app som visar på sådana här Red Alert. Nu ska vi se, vad heter den? Vi ska se. Ja, det är någonting med när det är sådana flyglarm. Och det är ju lite flyglarm och så åt det där hållet dit vi ska. Så vi får hålla tummarna att det går vägen. Det vet man ju aldrig. Så, checkpoint. Klockan är 3 på natten, eller på morgonen. 13 grader. Och det går bra. Vi har 11 mil kvar. Sen väntar en skön säng, hoppas jag. Det börjar vara lite
Jag börjar vara lite less va. Det var en lång dag med allt strul där med tullen och det här gränsövergångsstrul, byråkrati. Oh. Det är så lustigt på en del ställen. Där är det lampor så det står härliga till. Och så sen bäst vad det är så är det långa sträckor där det är genom byar och städer där det är helt nedsläckt. Men här var det ju överdrivet ljust. Jag ska se om vi kan ta den här lastbilen innan det blir enfiligt. Då var det dags för en checkpoint igen. Nu är vi framme vid hotellet. Så vi har kört lite grann. Klockan är 4:15. 4:15 och vi är framme vid hotellet. Den här.